Hej Patrik. Tjena. Hur är läget? Mycket bra. Härligt. Vad mörkt var det. Ja, jag har inte kommit längre. Om du kommer en trevlig film om kontorets alla sysslor. Mm. Det är inte så många här idag bara. Nej, de har inte att sticka eller ta semester eller förlänga midsommarledigheten. Det är mer liv på lagret. Ja. Full pack. Vad händer där nu då? Där är våran krögare och fem lastbilar och de packar och grejer donar för att åka till Öland på onsdag. Så alla lastbilar med alla saker som ska vara med på utomhusgigget förbereds och jobbas med. Hej! Hur känns det att vara framför kameran nu? Framför kameran på scenen, det är ju inte där jag ska vara. Jag ska vara bakom. Kanske byta plats, jag tar kameran och filmar dig istället. Vad gör du? Men vad börjar man egentligen när man planerar en sån här stor show? Det ska jag visa. Man börjar här, för med. Här börjar man. Det här är det viktigaste som finns. Sverigekartan. Det är här man börjar. Var ska vi vara någonstans? Det syns inte, men här har vi så här små nålar där. Man kan ta så här. Den är gul och den kanske står för Diggiloo just nu. Då sätter vi den där. Ingen aning om det är rätt. Men på frågan var det börjar. Ja, det börjar nästan här faktiskt. Var ska vi vara någonstans? Och då är kartan ett viktigt instrument. Jag och Helena, Danne åkte iväg i fjol och satte oss i Töreboda eller Tidaholm eller någonting. Vi bara strålade samman och hyrde ett litet rum på ett vandrarhem bara, och så satte vi oss där och sen så började med kartan, post-it-lappar, var har vi varit, och så tittar vi på historiken, var har vi haft bra försäljning, var har vi haft bra recensioner, var har varit sol, och sen så på något sätt så blir det en analys över var är de bästa spelplatserna, och så börjar vi ringa och försöka boka dem ställena. Det är nästan det första jag börjar med, men för 2017 så har jag bokat en artist klar i alla fall. Och det gjorde jag. Jag skrev kontrakt för 2 månader sedan. Det är nästan rekord. Så att just i år blir det att vi börjar med en artist. Och nu håller vi på att förhandla med fler. Så just bara för att premiären är avklarad i Göteborg så kan vi inte säga att vi ligger på latsidan för 2017. Utan där är det full fart. Artister och spelplatser. Mm. Men jag ska inte säga vilken artist det är, men ni kommer att bli jävligt nöjda. Men det är ett stort problem att vi måste boka artisterna så tidigt, så att vi är ju inte alls i fas med vad som är egentligen vad som är på listorna när vi väl kommer fram till sommar. Utan det är ju en gambling som vi gör i väldigt tidigt då, i september och oktober. Titta på vad artister har på gång, kanske om de har skivsläpp eller med i populära tv-program som gör att de kanske blir hetare i samband med att vi släpper biljetter. Så det är en jädra massa olika parametrar som gör vad blir artistkonstellationen. Men i år har vi haft ett nytt grepp med hiphop-duon Medina. Som känns fantastiskt roligt. Det blir väldigt bra. Så ja, det är en blandning av både det ena och andra. Men vi får inte vara för hippa. Vi får inte bara rikta oss och tro att vi ska rikta oss till en yngre publik. Utan vi måste verkligen ta hand om vår äldre publik. Så att... Och sen ska vi hålla ner antalet, vilket inte lyckas alltid. Nu är vi mer artister än någonsin, men det får jag alltid skit för att det blir för många hela tiden. Både från artister och crew och management och alla möjliga tycker att det borde vara färre än vad det är. I år är det då rekord. Så att, jag ska försöka få det att bli några färre nästa år. Du sa det förra året också. Men... Ja, jag vet. Jag tror ju att, nu har vi bara varit inne än så länge, men det är ju den absolut bästa föreställningen någonsin. Jag tycker att den är så välproducerad, så välgjord och alla artister har kommit sin rätt på något sätt. Och det är den snyggaste showen, det är den bästa showen och det finns inte en död sekund. Jag pratade med en journalist tidigare idag och så sa jag att under 13 år så har jag sett på en Diggiloo-föreställning. Jag har suttit ner och sett på en hel föreställning. Och det är ju helt sjukt egentligen och det är nästan pinsamt att erkänna det. Men jag har faktiskt inte suttit ner men en gång och det var när kungen och drottningen var med. Då var jag tvungen att sitta still.
Och nu har vi haft två föreställningar. Och jag har suttit ner och tittat på bägge föreställningarna. Och kommer titta på många, sitta ner i lugn och titta på många föreställningar i år. Så att det säger ju lite hur bra den är. Jag önskar att alla kommer få en fantastisk Diggiloo-sommar och får fint väder och att vi ses någonstans där ute i skogen, vid slottet, vid herrgården eller vid sjön eller på någon annan av de vackra spelplatserna.